Det får ju en jättestor effekt när en så liten andel som 0,5 eller 1% av riskkapitalet går till kvinnor. För att det kommer hämma kvinnor att faktiskt söka. För man kommer att uppleva att det är en större barriär om jag som kvinna söker riskkapital. Där har vi en. Det är också så att kvinnor kan inte få sina företag att växa på samma sätt som männen får idag. Kvinnor får idag inte lika tidig finansiering som männen får. Och då är det ju så att kvinnor satsar sitt eget kapital och då har de en större risk från första början. Kvinnor måste på ett mycket mer självständigt sätt bygga sina företag. Givet att man har inte fått det kapital som männen får, då blir de mer självständiga. De blir inte lika benägna att dela med sig av sina aktier. Man är oftast själv som kvinna när man startar och då har man en större social risk från början. Och här behöver vi få både kvinnor att vilja starta med flera ägare, men också kapitalet behöver gå mer jämställt också till kvinnligt ägda bolag.